Anders Lander med Attra. Backar med 10, 11 och 12 håller sig redo. Då har vi startat med 14 om man vill lämna Astra på dagen. Startat med 15 på lämna Dahlberg. Start nummer 8, Colin, 9, podd, 10, Colin och 11, Snus, som håller sig redan. Nummer 8 Angelica, nummer 9 Amanda och nummer 10 Karin håller sig beredd.